Hallå och välkomna igen till Lennarts garage. Så det blir garagerutan idag. Tänkte att vi skulle prata lite om det här med kedja och drev och kedjespänning och hur mycket vi ska ha i slack. Jag har idag en bra nyckel, 27, en momentnyckel, 27, 12, 10, måttband, BD40, och den ska jag berätta sen. Yamaha säger att här ska vara mellan 48 till 58 mm precis med den här skruven på kedjesläpan och upp. Mellan 48 till 58. Och här är alltså 55. Så det är väldigt okänt. Jag ska visa ett litet trick det här. Förutom de här justerskruvarna som du alltså kan lossa. Det var en 12, den innersta. Sätter alltid 5,56 eller BD40 eller någonting sånt där på skruvarna. Så vet jag att jag får dem till att komma av också någon gång. Och aluminium är ju som aluminium är, va? Det kan skära attan. Så jag sätter alltid lite smörja på dem. Lite trick här, så ska ni få se på en rolig sak. Vi lossar bakhjulet med en 27. Och så lossar vi att vi ska se till att få hjulet ända in. Så att det inte blir snett och vint. Då sätter jag den här. Och så drar jag. Då får jag automatiskt ett jäkla drag in. Så att det kommer ända in i blocken. Och sen spänner jag helt enkelt till bulten. Lite grann sådär lagom. Och sen mäter jag mitt avstånd. Jag ska också kolla så att jag har avståndet i blocken. För det finns ju skåror i det här blocket. Som ligger förhållandevis till skåran på svingen. Så att det är rätt. Så att vi har ett hjul som är snett. Och då kan jag alltså mäta det här slacket. Och tycker jag att det är bra, så tar jag min momentnyckel. Det här är viktigt. Och sen så drar jag helt enkelt muttern med moment. Tills att det klickar till. Där. 125 Nm. Drar du för mycket, så drar du ihop och så pressar du på lagerna och så får du lite lageras. Har du för långt slack på kedjan, äter den dreven. Inte bra. Har du för kort slack, så kan det alltså i största, värsta scenariet hända att du skjuter axeln i växellådan. Så det är jätteviktigt. Rätt slack, bra kedja, bra drev. Så har du mycket effekt på bakhjulet. Samtidigt, kom ihåg att jag pratar om en liten nyckel. Detta är en ekernyckel, Yamaha original. Jag testar ekrarna varje gång jag har tvättat och servat. Så smäller jag dem och så lyssnar jag på ekrarna. Så de är okej. Ta också BD40 eller 5,56 och spruta på nipplarna. Så jag vet att det blir en sån kapillärverkan. För det blir kapillärverkan av BD40 och 5,56. Den är jättebra. Det var det hela. Och så spänner vi givetvis som kontramuttrarna där. Med 10 och 12. Och så har vi lagt lite spray på det också. Så är vi rätt på det. Det var lite garagefix i garagefoten. Och idag hade jag vita handskar på mig också. Det är ju kanon och mössan och alltihopa. Så att, tja, vi kommer tillbaka. Tack så länge. Hej då! Hej då!